Har du sett min lilla katt, lilla katt, lilla katt? Miau, miau, miau. Åh, förlåt mig. Men eftersom jag ligger här och läser de mest underbara saker om katter. Vadå? Falsk? Opolitlig? Ja, ska vi hålla med om det? Och vad säger kattvännerna då? Jo, de påstår att det finns nycklar till att förstå kattens rätta väsen och att göra detta självständiga och stolta djur rättvisa. Ja, ser ni. En hund, den kan svansa sig, spela cirkus i teater. Men en katt, den kan aldrig förställa sig. De kommer från rovdjuren, precis som hundarna. Men en huskatt som får god vård och lagom med mat i magen, den föredrar att spinna framför att jaga. Precis som vi människor. Ingenting kan vara gott nog. Det som vi själva tycker är bäst för djuren är inte alltid bäst för dem. Och inte alla människobarn tycker om att tvätta sig. Men kattor, de har från början ett oerhört renlighetskrav. Underligt nystande här då. Men försvann det bara? Finns här några snälla möss? Ja, var inte så blyg. Det finns ingen orsak, kära Isabella. Du är ju en av de 10 äkta manxkatterna i landet. Och hur ser man att du är en riktig manx? Jo, just det. Absolut svanslös. Här är Gulliver bland hundarna. Men vilka lilleputtar. Kom sen och tala om urfiendskap mellan katt och hund. Pappa själv. En av landets grannaste siameshannar, ögon som safirer. Puss, puss. Undulat och angora, också en ovanlig vänskap. Det finns 4500 stambokförda kattor, men bara 20 Burma. Turea, första Burmahannen i Skandinavien och internationell champion 4 gånger. Ägaren är ordförande i Sveriges raskattklubbars riksförbund, under vilken landets kattklubbar sorterar. Tänk om det fanns en klubb också för alla hemlösa kattor. Miniatyrpuma? Nej då, en abessinier. Kan ni tro att den har 3 färger i varje hårstrå? Det finns högst 50 här i landet, och det här är en son till Rönnvikens Mirabell, kanske den finaste i hela Europa. Kattnaturen har ofta jämförts med kvinnonaturen. Det är klart ett butiksbesök, speciellt om det nu är en hattaffär. Jag är en så kallad europé. Kastar ett kattöga i modersjournalen och tänker ibland så här. Det är inte alla som är kattor på modet. Men alla har vi trots allt modet att vara katt.